Marius Borg Høiby, den 27-årige sonen till norska kronprinsessa Mette-Marit, 51, har hamnat i blåsväder igen. Efter att han misshandlade sin tidigare sambo förra månaden utfärdades ett kontaktförbud mot honom. I fredags greps Marius Borg Høiby av beväpnad polis i en fjällstuga nära Lillehammer, anklagad för att ha brutit mot besöksförbudet. Polisen fann även droger och olagliga vapen i stugan. En av Marius Borg Høibys kamrater på jaktresan var en man som tidigare dömts för narkotikabrott och penningtvätt. Mannen är även åtalad i ett nytt mål med koppling till knark. Men det slutar inte där. Marius tidigare flickvän Nora Håkland har tidigare hävdat att hon blivit brutalt misshandlad av kronprinsessan Mette-Marits son. Han har slagit mig i ansiktet. Han har sparkat mig. Han har strypt mig. Nu har hon tvingats lämna sitt hem efter att ha mottagit konkreta hot. Nora Håkland har tillfälligt flyttat in hos en vän som en säkerhetsåtgärd. Kvinnans advokat John Christian Elden ser mycket allvarligt på det som inträffat. Att försöka hota ett offer i ett brottmål till tystnad är mycket allvarligt. Därför polisanmäls alla sådana anmälningar för brott mot brottsbalkens bestämmelser om att motsätta sig rättsväsendet. Det här är en bestämmelse som ger ett straff på 6 års fängelse, säger han till Dagbladet. Samtidigt som allt mer avslöjas kring Marius Borg Høibys liv och skumma kontakter försöker den norska kungafamiljen göra allt för att minimera skadan. Norrmännen är upprörda över vad som hänt och på kungahusets sociala medier haglar negativa kommentarer. Irritationen i Grönlandet växer sig större varje dag då varken kronprins Håkon, 51, eller Mette-Marit har tagit avstånd från Marius kriminella beteende. Många undrar hur länge kungafamiljen egentligen har känt till Marius knarkande och våld mot unga tjejer.